tror jag. Men sen kom gasen, så jag vet fan, han låg på åt sidan istället. Ja, du borde skynda dig därifrån. Gasen närmar sig. Ja, men så jävla sjuk. Jag hade satt en claymore precis ovanför den trappen där han kommer upp. Mm. Han kommer upp, ställer sig, den smäller på honom. Och jag skjuter honom med en kalashnikov. Han har en hagelbössa, skjuter mig med ett skott eller två skott så är jag downad. Trots att han blev sprängd och jag sköt på honom samtidigt så dog han inte. Nej. Jävla skjutspel ibland. Shotgun, ja, men shotgun vinner alltid, det spelar fan ingen roll. Det spelar seriöst ingen roll. Eller de gångerna som det är skitlätt för någon att slå ihjäl en, fast man redan har skjutit på dem 2000 gånger. Ja. Det är så jävla dåligt. Det är sjukt irriterande alltså. Så när slog man ihjäl någon på tre slag typ? Ja, jag vet. Det är så jävla efterblivet. Jävla gasjävel. Kurva. Kurva pitska. Jag har ammo box. Om du skulle bli jobbigt. Ja, jag måste bara ha vapen först. Fan vad den är snabb. Ja, men jag har en fyrhjuling här. Spelar liksom ingen roll. Stannar man en sekund och kollar bakåt, då kommer den nicka. Teacher.